Okej, ska vi säga hej och välkomna? Hej och välkomna! Idag ska vi äta 100 bitar sushi. 101 bitar sushi. Mm. Så det blir en 101 bitar sushi challenge. Yes! Och vi befinner oss utanför Kolmården. Vi trodde det skulle vara tomt här, men som ni ser i bakgrunden så är parkeringen helt överfull. Det är för att Tropicarium fortfarande har öppet förstås. Äter du dem som är sushi? Ja. Vi beställde sushin också via Sushiyamas hemsida. De har föreställning nu. Så de har en rabattkod som heter Pre-order 20. Det var riktigt bra. 200 kronor rabatt på det här. Mm. Så det var perfekt. Vi har lite blandat. Ja. De här stora boxarna är 30 bitar. Den här lilla boxen är 11 bitar. Så tanken är väl att vi ska försöka få i oss det här. Det är bara att trycka sig glad ut. Jag hugger in. Jag hugger också in. Hoppas att det kommer räcka med alls. Oj, de hade skickat med väldigt många sådana här sushi-pinnar. Så de tror väl att vi är fler än två, men det kan jag säga att det är liksom bara vi. Då är det så. Jag har problem med locket som ni ser, men vi skiter i det. Så. Så, jag börjar på en sån här lite rackare här. Ja, men härligt. Mm. Du gillar sån här chili mayo. Mm. Det tycker jag är gott. Det tycker du är gott. Mm-hmm. Det är gott. Det är väldigt trevligt. Vi har inte ätit någonting idag, klockan är... eller? Ja, något sånt. Vi åt knappt någon kvällsmat igår heller. Nej. Bara för att liksom verkligen ha plats för den här maten. Jag har tidigare ätit sushi. Eller, jag har tidigare ätit sushi. Det där får vi klippa. Jag har tidigare ätit 30 sushibitar. Det gick bra. Men nu är det liksom 50. Jag har frågat vissa hur många de tror att jag kan äta. Och de har sagt 40. Jag är jäkligt hungrig, så jag tror att jag kanske kan äta 50. Mm. Jag är också hungrig. Ni som ser till slutet ser ju om jag går eller inte. Mm. Var ska vi börja? Det var väldigt gott. Mm. Jättegott. Nu tänkte jag doppa min avokado i wasabin. Oj. Det var ju tur att jag inte gjorde det. Mm. Jag äter dem igen. Ja, jag vet. Den här var stor rackare. Mm, den smakar verkligen gott. Det är mycket godare att äta utomhus ju. Mm, det är alltid. Mm. Mums. En mums. Okej, nu ska jag testa en sån här rackare. I ett svep. Ja, ett svep. Gäller. Vilken är godast? Ja, laxen är ju trevlig alltså. Eller hur? Jag tycker laxen först och sen avokadon. Det är inte jag. Laxens räkorna tycker jag i samband. Men du kan ta mina räkor. Mm, du kan ta mina jävla avokados då. Mm. Mm. Kör vi en liten avokado. Fruttar jag precis på dig? Ja. Mm. Jag tackar så mycket för det. Jag tackar. Mm. Hej. Adios. Jag tror det är lättare att äta räkor och avokado och laxarna än de här rullarna. Än de? Jag har inte ätit en sån här än. Hur gör jag nu då? Mm. De är stora de här rackarna. Ja, jag tycker inte det är så goda. Ja. Nej. Men du kommer upp igen. De tippar för mig.
Matpension. Det kom lite sent för den. Ja, men det kom. Gör ni också matan sen? Varför har du gjort så här för? Det är alltid så här när Isabel äter. Då är det som ett barn har suttit här. Men jag ser så här mer. Det är mer organiserat på din plate. Ska jag göra ett bättre försök på nästa? Man måste inte här. Ett sådär runt utan att få ändå även om bara var gott. Okej, vi testar att göra. Där är jag. Där är du. Vilket är mest normalt? Jag tror jag sparar dem här till den, för de är inte, men jag tycker inte de är inte så trevliga. Är det inte bättre att bara få det överstrappet? Snart. Ja, ja. För några månader sedan, i vintret, då tänkte vi att vi skulle ha 1000 kronor från McDonalds. Jag gick till och med in i appen och lade dit för 500 kronor. Valde massa hamburgare med extra sås, extra lök, extra allt egentligen, bara för att det skulle bli så dyrt som möjligt. Jag var ändå tvungen, eller jag skulle ändå behöva äta jättemånga hamburgare, typ fyra. Fyra menyer tror jag. Kanske om vi bjuder hem Adrian samtidigt, så kan han hjälpa till. Äter han mycket? Inte så mycket äter han, kanske inte. Vi skulle inte behöva äta 1000 kronor på. Undrar hur många är som hejar på mig? Jag hejar på dig. Jo, vad bra. Yay! Kanske ska jag ta 3 stycken sådana här och sen så får du dem där. Nej. Men du kommer inte äta upp allt ändå. Jag tycker inte de har varit alls trevligt. Här, ta räkor eller något som jag gillar. Ja, jag tar räkor som där som du inte gillar. Stressor! Stressor, du ser hur mycket det är kvar om du. Nej. Var inte gott? Nej. Det var inte direkt gott. Nej. Alltså jag vill så gärna ha en tandpetare nu. För jag har ett riskorn mellan här. Vi gör så här. Så klipper vi bort det där. Tänk ifall det hade varit svart ris och så ler man. Svart ris alltså. Ja. Laxen är nere. Det är i alla fall något. Vi skulle kunna satsa på att få ner avokadon också. Lite såhär, oj, delmål. Nej. Fy fan. Men är någon som vill ha sushi? Du har ätit 50 bitar. Kan du komma konfetti nu? Grattis! Tack! Hur känns det? Inte så bra. Var det värt det? Nej. Första 40 typ, okej. Ja. Jaha.
Är det helt fullt i din kista nu? Du slänger in handduken och servetten. Jag förstår det. Nej, för fan. Ta lite tid det här. Aj, vad ont jag är. Jag står för det. Fan, du klarar det alltså? Ja. Folk tror att jag kan äta 40. Thomas Ekelius kan äta 40. Du kan väl göra det. Det är svårt. Den här lilla tjejen är det svårt. För den här stora pojken var det också svårt. Ja. Vi tar ett varv i soja. Kolla nu görs här igen. Jag vet inte om det är för att jag vill uppnå någonting. Nej. Nej. Tycker du inte om avokado längre? Nej. Är det gott? Nej. Ja. Vad är det på? Jag ska ju. Det är så. Så där var det. Slutresultatet. Jag klarade av 50 bitar. Jag har 36. Jag skulle äta en till bit, men jag spassade ut den. Ja, så den räknas inte? Nej, så 36. Mm. Och till alla er som trodde att jag skulle äta 40 bitar. Åh, förlåt. Jag klarar inte det. Nej, så kan det vara. Mm. Nu är vi verkligen mätta och belåtna. Det är vi faktiskt. Är vi belåtna? Mätta i alla fall. Mätta är vi. Väldigt mätt på sushi. Mm. Och avokado. 76 bitar totalt. Det är 86 bitar. Ja. 86. Ja. Men vi kom ganska långt. Ja, den slutade spela in också i slutet där. Ja, så konstigt klipp kanske mitt i där. Mm. Eller mitt i slutet, precis. Japp. Men så är det. Vi har gjort vad vi kan. Ja, det har vi verkligen. Ja. Nu ska vi hem och dö i soffan, va? Ja, nu blir det soffhäng resten av dagen, tror jag. Mm. Och så ska vi titta på en mikrofon någon gång, så vi ska. Så vi får bättre ljud än vad det är. En sån här ludd. En ludd. Ja. Det är perfekt. Mm. Tack för att ni tittade. Peace out.